Ge in B. Är de trea? Men det är inte rätt. Och den gula maskinen som jag har för det. Det är den gamla. Gul? Ja, jag tror på den. Orange, ja. Ja, det råkar du vitt. Men påtagen sitter på den. Den sitter fel i huvudet. Det är så rätt huvudet. Den är guldig. Den är på den på den på. Ja, det är det. Vad fan säger ni? Har du läst allting eller? Jag har inte fått din recension av din körning på nu med SMG. Nej. Det är, när fan, det är på lördagen ju. Ja, det kommer. Jag är på lördag någon gång vid eftermiddagen nu. Nej, det är faktiskt kul för det, du skriver rätt bra detaljerat. Man kommer ihåg. Stefan, ja.
14.94 plus 2. Ja, den första. Ja, det är Thank you.
kör vi. Mål där på eller? Typ. Innan jag köper ner baken nu så jag upp mina arter och sen bara jag seklar något. Imponerar säkert på någon. Så det är fatalt i min önskning nu. Man är ändå dum med arter, men då tänkte folk oj, jag har gått någonting.